Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska ni få se ett födelsedagslid. Vi spelar med tre grabbar som förlorar och en kille fyller 5 år. Och han är skitgullig och vi vinner 2 raka matcher med skitfeta plays och götsag allt det där. Så kolla färdigt hela videon. Om du vill spela med mig när du förlorar så finns det en länk i beskrivningen där det står kevster.com/födelsedagsliret. Visa den hemsidan för dina föräldrar så kan de skicka in en anmälan så kan vi spela när du förlorar. Jag har spelat med 1700 stycken nu på deras födelsedagar och jag ska fortsätta spela med sådana som förlorar så länge som jag kan jobba med YouTube och streaming. Innan vi drar in i videon, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan där nere. Gillar ni det jag gör, använd Kevster under Sport Creator så blir jag skittacksam. Nu rullar vi videon. Död här. Bra Kevster. Tack. Där ligger han. Där ligger AR och där ligger AR. Två ARs. Här, du kan ta på. Jag har redan charge, det är lugnt. Det är lugnt. Där. Knockad. Har du AR-skott, Kevster? Lite, vänta lugn. Det är en som är bakom oss. Nej. Haha, det är en till. Hjälp, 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 hjälp. Vad gör han? Nice jobbat, snyggt Challe. Han har några skott. Mina börjar ta slut, jag kan lägga lite här. Det ligger 35 där. Du får lägga dem Lexus till Challe. Droppa Lexus. Lexus. Lexus, kan du droppa vapen eller AR-skott? Knockad. Död, ja, nice. Nice. Snyggt jobbat. Vilken mini. Jag tar den. Men jag vill ha den. De är döda. Ja. Jävster, jag får minis. Jag har inga minis. Men jag har. Jaha, Andreas Sundqvist 81 och Elliot, tack så mycket för era follows. Välkomna hit. Bra spelat, grabbar. Ella mår bra, Villersan. Jag tar dem. Ja, ty. Ja, men ni kan också ta sköldar ju. Jag har ju jättemycket. Nu tycker jag att vi pushar ut och tar helikoptern. Så loota husen, grabbar. Och så pushar vi vidare. Jättebra spelat, boys. Är det vi som har bil? Är det vi som har bil, boys? Nej. Nej, då är det någon som har bil. Tentas, tack så mycket för din follow också. Välkommen hit. Kanske var de som hade bil där borta förut. Ja, jag hörde någon här. Kevster, har Ninko eller Jonny en egen kanal? Nej. Nej, det har de inte. De hjälper mig och så spelar vi så. Det var någon här som hade... Vad heter det? Där har det varit folk, boys. Vänta lite nu. Vad är det så? Där. Där är en. Kan ni skjuta han? Skjut han! 20. Han är död nu. Nice, vänta. Jag hillar medkit på. Här är fisk till dig, Lukas. Ja, ta kitet. Ja. Jag fick snipen. Fick du det, Lu? Eller Lexus, vad roligt. Får du smacka dem nu då? Det finns en till sniper här. Finns det två snipers? Här kommer de. Ja. Jag tar det här är en till knockad. Här är en till nu. Nu tar vi helikoptern. Knockad. Nu kommer jag. Där tar helikoptern. Om döda. Åh. Oh. All right. Jag går in och tar kitta bort. Ja. Nu tycker jag att vi flyger vidare. Japp, yep. Kommer du Challe? Till överraskning. Aha, vad är det för överraskning då? Den här. Aha, men ska inte du köra den då? Här får du minis.
Challe och Lukas, ta minis. Gör din läxa nu, Unknown. Skola för dig, gaming kompis. Du kan komma tillbaka när du är färdig med läxorna. Ska jag flyga eller, Challe? In hit, ja. Hej, Blastix, hur mår du? Där är en bil. Åg lågt. Åg lågt, åg ner, åg ner, åg ner, åg ner, åg ner, åg ner. Men hallå, eller? Tack. Burst i nära håll är inte bra, alltså. Nu är det krig mer. Ja. Nu kommer de, nu kommer de. Snyggt, Challe. Ja. Det borde vara fler, så jag bara kolla. Nu kastar eld. Här nu. Ja. Det brinner jag här. Vad jag som kastar ej saker. Är det folk i tjat? Ja. Knockad. Ja. Finishad. Hur har de ressa? Ja. Han dansar också. Ska jag komma med helikoptern? Här finns superkraftig grabba om ni behöver. Ja. Ge någon superkraft till Lexus då. Ja, men det är lugnt. Ni får göra som ni vill, grabbar. Två superkrafter fanns väl, då kan ni små grabbarna ta den då. Så ni har en var. Helikoptern har ett hoppe. Ja, skit i den. Hallå, du Lexi, har du två superkrafter? Du har bara en, va? Ja, en bara. Okej, vi ska se om vi hittar den andra. Vi kan pusha på, boys. Nu har vi 19 kills med, så nu kan vi pusha vidare då. Okej. Kommer du, Lexus? Ja. Okej, ja, det är bra. Ja, det är bra. Vi har 19 kills tillsammans. Japp, 19 kills, boys. Det blir jättebra. Nu är det 7 stycken kvar, grabbar. Vi kan pusha. Ja. Kom, boys. Den är fet, men man får lite ont i huvudet av den efter ett tag för det är delay på den. Följer du efter mig, Lexus? Ja. Är fast i trädet, Lexus? Hej då. Nej, hoppa inte ner där. Nej. Här får du kitsen, ja. Här kanske. Ja, fan, ja. Nej, du kan ge den till Lexus. Ingen tar den där. Ingen tar den. Nej då. Kom igen nu då. Ska vi se om vi kan vinna matchen, Lexus? Jag tror att de flesta är typ här. Ja, vi kan se. Det är bara 3 kvar. Ja. Eller kan vi pickaxa den sista personen de hade gjort? Ja. Om man är dålig kan hon. Där är de. Åh nej, Tommy kommer. 360! Nu kommer jag pusha. Det är olika lag nu. Va? Ja. 3, 2, en liten fin rak huset här då. Var är de? Nej, förlåt, jag glömde pickaxe, grabbar. Jag glömde att vi skulle pickaxa. Fick vi en vinst. Vi hinner spela en snabbis till, grabbar. All right. Så gå redo så kör vi en till. Sorry där, alltså jag skulle ju picka axa sista ju. Nice.
Här är AR. Här är bossen. Ja. Det är lugnt. Du kan ta andra superkraften. Ja, det stinger väldigt mycket. Ja, jag tar den. All right, lyssna nu. Ja. Slå inte sönder dem. Ja, det är en annan jävel. Han död. Det är en här. Ja. Ja, vi kommer. Vicky Vire, Emily Karlsson och Claes Olsen. Tack så mycket för att ha followat. Vi kommer, lugn. Tack så mycket för att ha followat allihopa. Välkomna hit. Vem har kortet till källan? Vem har kortet till källan? Ja. Kan du droppa det till mig? Så, ja, släng sag. Ja, släng Lex. Ja, släng Lex. Kom igen Lex. Så var jag. De är nog där nere tror jag. Men vi har kassavalskort. Ja, de är där nere nu. Det är folk där också. Knockad. Vi tar domar först ja. Här. Kör på dem här. Döda. Nu ska vi ta loot här och sen kommer vi pusha ner källan grabbar då. Nya gamemodet suger. Nu dog Lexus. Ja. Nu måste vi hjälpa grabbarna först. Kom. Där. Vänta. Ja, det är fel håll. Kan du resa Lexus, Lukas? Du är sämst, tack så jättemycket. Du kom in och det är din första kommentar. Kan du inte gå till någon annan stream då? Kanske du är bäst. De är jätteträffade där, de har ett HP. Okej. Han har ett HP. Kom, Lukas, kom. Här. Ja, jag vet. Vänta, jag ska bara heala. Det är någon där. Åh! Oh, fan, jag ska sköta dig. Jag vet, jag inte vad. Jag dockar en. Vad tog han vägen där? Så, nice. Kan någon ta mitt kort? Ja, vi fixar det. Bra spelat allihopa. Mm. Oj. Så. Ja, ni kan reboota. Jag och Lexus, kom så healar vi upp Lexus. Här får du mini Lexus. Ta mini Lexus, okej? Har vi 11 kills tillsammans eller? Bra jobbat Claes. Ja. Det är bra jobbat att bli bannad på 2 meddelanden. Du är grym alltså. Grym är du. Ja. Okej, lyssna nu Lexus. Kan du ta medkitet? Använd medkitet Lexus, där. Medkit. Ja. Han får göra det när vi spelat färdigt. Ta medkitet Lexus, okej? Bra. Här finns mini strejkälle. Nej, du behöver inte. Jag behöver. Kommer du hit Lukas eller? Ja. Där är 2 minis. Jag har här, där får du minis Lexus. Ta minis Lexus. Har du skott i år och... Ja. Nu drar vi allihopa.
Ta Minis Lexus först, så kommer jag slänga Sharksplashen. Jag mår bra, DJ Box Music. Jag har lagt ammo. Ta Minis, jag la nu. Lukas, ta Minis nu istället. Skit i ammo så länge. Jag la ju Minis. Har du inte fått dem eller? Kan någon droppa Minis till Lukas? Jag slängde det in innan. Ja. Tack, iPaden. Kom hit, Challe. Kom hit, Challe. All right, grabbar. Nu är det bara 10 personer kvar. Kom, hoppa in i bilen. Kommer du upp, Lex? Kom, Lex, fort. Kör vi. Där är de. De riftar. Det blir inga custom games idag, nej. Jag ska spela det här gamet med grabbarna som förlorar. Och sen ska vi se vad klockan blir. Vi kan nästan flyga in, grabbar, kom. Kom, så gör vi så här. Theo Kummu, tack så mycket för din follow, välkommen. In i zonen nu, grabbar. Det är vi och 8 till, boys. Så ska vi se om vi kan vinna back to back. Ja, där är de. Ja. Vi landar på dem. Där. Nej, missar någon. De har bollarna där. Han är låg. Hade någon heal på grabbar? Knock. Nice. Där. Ja, jag ska ta. Ja. Var låg Minis? Här. Var är här? Ja, tack. Har någon mycket mats eller? Jag har 150. Det är bra med ungen, Gronko. Tjo, det är bra. Det är jättebra. Jag har mycket mats. Ja, nice. Jag har inga mats, boys. Inga sjukdomar, ingenting. Ingenting. Nej, inte nu. Det är något med hennes käke, men det är bara, alltså det är bara utseendemässigt. Hon har inga sjukdomar. Hon är jättebra bebis. Allt ser bra ut, så. Det är bara något med käken. Skjut på helikoptern mer. Nice. Har vi launchpad eller? Nej. Nej, det finns ju inte ens, hallå. Nej. Bra spelat. Ska vi vinna en till match eller två raka, grabbar? Ja. Pusha va? Vi ska se. Back pusha. To back. back to back, ja. En är knockad, så att det är förmodligen vi mot de två. Ja, det är det. Det är vi mot två nu, grabbar. Vad säger du, Lexus? Vad säger du? Ja, har du sån boll? Har du det? Ska vi låta Lexus pickaxa sista, grabbar, eller? Ska vi skada han så får Lexus pickaxa? Vi ska se om vi lyckas skada han. Hallå, jag vill ju inte så gå och dö. Men dö behöver du inte göra. Men vi kan se om vi kan skada han bara. Så kan Lexus pickaxa sen. Vem hade bygg till mig för att jag har noll? Jag har. Han är där borta, är han. Jag kan typ snipa han, alltså. Det här är
Det är upp och ner. Jag ger till han. Ja, vi ska se om vi kan skada han till dig, Lexus. 22, 22. Crackad. Ja, Lexus, kom in nu när han kommer till zonen. Så får du pickaxan. Jag ska skjuta han en gång till, se om han är skadad. Så han är jätteskadad nu, Lexus. Om du kommer till mig, kompis, så ska vi se om du kan pickaxa han. Eller han kommer dö i stormen. Han vill inte bli pickaxad, Lexus.